Explosive Jonas Claesson har oräkneliga gånger vunnit skytteligan. Den här säsongen har Stockholmsmålänningen gjort 50 mål, men det placerar honom bara tvåa. För 6 mål bättre tungedalaryssen Sergej Bochov, som kan bli första utlänning att vinna skytteligan. Den duon är överlägsen i toppen, men frågan, vem är bäst? Vem skjuter bäst tycker du? Det gör ju han. Det säger ju statistiken. Jag tycker han i alla fall är bäst. Han har bättre statistik. Vem är bäst på skridskorna då? Jag kan säga kanske jag. Bäst på skridskorna, vem är det då? Ja, det är jag. Ja, det verkar inte som om skyttekungen har någon speciell koll på varandras färdigheter. Försvaren försöker hålla koll på skyttekungen. Alla fruktar målskytten Claesson. Idag såg vi en ny Claesson. 1-0 till Hammarby genom Patrik Sandell. Framspelning Jonas Claesson. 19 minuter senare. Jonas Claesson igen till Stefan Persson. 2-0 assist Claesson. Och det skulle även bli 3-0. I framspelarens roll Jonas Claesson till Patrik Sandell. Kraftigt snöfall gjorde att matchen fick spelas 3x30 minuter. Och inledningen på den andra perioden kom Obochovs och Faluns första skott på mål. Faluns hörntaktik är enkel. Obochov står som första skytt och 40 minuter in kom utdelningen. Reducerat 3-1. Claesson, nu 7 mål efter Obochov, försökte replikera direkt. Men det var i framspelarens roll som Claesson var mest lyckosam ikväll. En misslyckad hörnvariant och Claesson fram till Andreas Lindström. 4-1 till Hammarby. Trots att det här var seriens två bästa lag som möttes så blev det en dålig och ful match. Domare Göran Thunman delar ut 17 utvisningar och 3 matchstraff. Här är det Mikael Larsson som har fått en smäll. Sista halvtimmen blev mest en transportsträcka. Spelarna ägnade mer kraft åt att gnälla på domarna än att spela bandy. Bochov hade dålig fart på skridskorna ikväll och tog ofta skotten utifrån. Men ryssen blev ändå tvåmålsskytt. Matchen slutar 4-2 och kan sammanfattas så här. Och Bochov vinner skytteligan, men du, Hammarby vinner elitserien. Ja, så blir det nog. Det ser tungt ut nu att vinna skytteligan. Yeah!